Kenny Pavey, första träningen på Råsundas gräs idag. Hur var det att komma tillbaka? Jättebra. Planen var fantastisk. Vi tränade på det och det var perfekt. Och det var jätteskönt att komma tillbaka på riktigt gräs. Hur är stämningen i laget och sådär inför premiärmatchen på måndag? Jättebra. Vi har bara en skada. Gabriel Oskar. Och alla är friska. Och det är jättespännande för varje spelare. Hur känner ni själva att ni har förberett er inför matchen? Känner ni er väl förberedda nu när ni kommer till premiären? Ja, jag tror det. Många har jättefrisk och spelar många matcherna. Och min själv, jag kommer tillbaka från min skada. Men det känns bra i kroppen. Överallt, det känns bra. Kenny, det är en jäkla speciell match kan man säga. Det är inte bara en premiärmatch utan det är ett derby också. Man måste känna av det som spelare kan jag tänka mig. Ja, absolut. Det är en speciellt match såklart. Varje år vi kommer hit och pratar på derbymatch. Det är många folk och det är mycket prestige. Och det är en match, det är jävligt kul att vinna. Man brukar säga det att sådana här matcher kanske passar dig bättre. Du har den extra energin. Ja, kanske. Det är jättespännande för mig och det är jättekul för mig. Och det är en match jag vill spela igen som många. Och det är som jag säger, om vi vinner matcherna, det är inte så mycket är bättre. Hur känns det just att den kommer så här tidigt? Man brukar vänta några omgångar oftast innan derbymatchen är. Hur är det att liksom starta igång med en derbymatch mot Djurgården? Ja, jag vet inte. Det är första gången det händer och det kommer bli kanske lite konstigt. Men samtidigt, det är dags. Det är dags till att börja allsvenska och okej, det är Djurgården vi måste spela mot. Men vi måste göra bäst och det spelar ingen roll om det är första match eller tionde. Så det är bara att köra på. Hur känner man sig sådär 5 minuter innan avspark? Ni står nere i spelargången. Hur brukar tankarna gå i huvudet då? Det är mycket adrenalin. Det är pumpar på och du kan höra gnagiga sjunga och det känns så jävligt cool och det är bara let me out kind of thing. Det är fantastiskt. Har du något klassiskt minne mot Djurgården? Något skönt derbyminne och berätta? Jag måste säga min första match, derby match för AIK mot Djurgården. Vi vann 3-1 och Derek gjorde den mål på Dembos ben och det var fantastiskt och Christian Heinz gjorde den mål och det var fantastiskt och det var, jag har på min dator en bild som står 34,300 någonting och det var fantastiskt för mig. Det var en stor match jag spelade in och det var jättekul och också när vi vann 2009 och vi Ivan gjorde din konstigt mål som går över alla och i krysset. Det var fantastiskt och som jag säger, när vi vinner derbymatch, det kan inte bli bättre. Det är fantastiskt.